Stockholm Rocket Big Band och kära vänner, vad kul att det är så många som är här. Jag har lite fastig balans när jag rör ner, men det gjorde inget. Nu är jag på hugget igen. Och vad vi hörde här, det var Martin Paulsson på sång, eller hur? Kommer att sjunga. Sen har vi Benny och hon kommer snart på sång också. Sen har vi bandledaren själv. Hasse Olsson på bas. Sen har vi Johan Braxen Hedeland på trumman. Ja. Honom ska vi ha. Sen har vi Per Ek. Han står här borta. Gitarr. Vilken snubbe. Micke Tarlund på keyboard. Pontus Svens på trompet, eller hur? Ja. Tony Averstedt på trompet 2. Sen har vi ingen mindre än Mats Hermansson på trombon, eller hur? Sen en gammal tole till mig också, Arvi Aronsson på sax. Ja, men det låter bättre att man säger att man är polen. Jag är polen med dig också. Har du Anders Ramsell då? På nära. Han lirar på ett instrument som han själv kallar för Svarte Petter. Det är så att straff på den här krumeluren där. Det är nämligen hans bas där för blåsektionen. Bas till basen. Hör du, Hasse, sen tänkte jag, vad har vi på slagverk då? Han? Ja, vi hittade honom utanför här, han hade en massa grejer på min. Simon Monserrat. Eller hur? Ja, vilken snubbe. Hörrni, vi ska hålla på ganska länge här i afton. Och det är faktiskt jätteroligt att det är så många som har kommit hit nu till Djurenäset och fjärde, femte året eller vad det är. Hasse Olsson, min gamla polare, som har fått ihop det här landet. Jag tycker vi ger dem en stor applåd. Vi åker, gubbar.